Hej, det är välkomna till en ny video med mig, Fredrik Stenberg. Idag ska vi fortsätta med det här Tokyo-temat. Liksom jag har den här serien jag ska påbörja med, där jag även ska testa lite japansk godis. Men vi ska även do it yourself, men idag så ska vi testa januariboxen. Och den månadens tema är Winter Wonderland, så idag ska vi testa lite mer japansk godis. Så häng med. Och förhoppningsvis kommer ringa och spy, men lär vi märka och se. Och återigen, det som är fantastiskt positivt att du har den här boken. Förutom det står lite roliga saker, du kan lära dig lite japanska, det står lite spel, lite vad det är. Så står allting här på engelska, vad det är i alla fall. Inte vad det innehåller, men vad det är. Liksom jag förstår ingenting, alltså det är bara, jag fattar ingenting, helt enkelt det är fett ologiskt vad allting är. Så det är så tur att vi har den här lilla guiden till oss. Så vi börjar i fall med drinken. Och det här är till en paradmilkshake som dricks väldigt mycket under just nyår och så vid Japan. Så det är det första vi ska testa, så vi har även lite sugrör to don't ruin the makeup. Alltså det är inte riktigt min shake som jag hade tänkt och trott, alltså liksom jag tänkte mer såhär lite mer fylligare smak, lite mer fylligare konsistens, men det här var väldigt rinnande, men alltså väldigt positivt och förvånansvärt gott var det i alla fall. Så liksom utav 1-5 Pikachu så kan den få 4 Pikachu får det. Och det nästa vi ska testa är de här KitKatsen. De ska smaka både söt och sur yoghurt med en liten arom av kaffe. Och just det här yoghurten, det är inga problem med. Men just all den här lilla touchen av kaffe lite mer. För att jag säger jag gillar verkligen inte kaffe, men vi lär märka se det smaka. De här är i alla fall lite små gulliga förpackningar, och sen så känner jag redan ut de här som vanliga KitKats. Jag får inte upp den, så ja. Liksom vit, och sen så vet jag inte om ni ser det, men det är små röda prickar på dem i alla fall. Så vi bryter av den och jag hade hopp som bara boom! Vidraste, äckligaste någon, alltså kanske inte äckligaste, men alltså en Pikachu, absolut inte mer. Nästa på tur är i alla fall de här pepparchipsen som är från Japan. Och jag blir lite rädd för mig, liksom pepparchips, alltså det låter inte så starkt, men liksom, man vet inte jättegärna med japanska chips. Alltså tänk om jag verkligen kommer att brinna för att liksom, ni kanske inte vet om mig, men liksom jag kan inte äta stark mat. Liksom stark mat, nope, starka saker, nope, nej. Men vi testar och ser. Alltså på ett sätt säger jag att de är ganska goda, men på ett sätt blir jag besviken, för jag tror att de skulle vara starkare. Men liksom, tänker vanliga släta potatischips men arom av svartpeppar, men lite stark för dem, men liksom 2,5 av 5 kanske är inte mer. Och nästa som vi ska testa, det är chokladbar som innehåller custard, och liksom det ser ut så här, och liksom det blir lite så här, jag tänker så här, choklad vaniljsås. Men tillsammans kan det bli en eller blir det mera fail? Vi mer och mer kan se, men vi måste smaka i alla fall. Det smakar inte riktigt vaniljsås, det är mer så här vit och vanlig choklad tillsammans, men som det blir en chokladen. Boom! 5! Och då ska vi testa salty seaweed fluffy grejer. Liksom det ska vara lika vita som snö, men taste a lot of better. Vitare än snö? Nej, de här är gula, men de ska i fall ha smak av salt och unami. Unami vet jag inte riktigt vad det är, men salt, alltså jag vet, nej, 3. Jag tänkte kunna få 3. Och då ska vi testa de här roliga kakorna som ska ut som pandor. Och varje panda har ett unikt ansikte som uttryck, och liksom känner jag, ja, den ska bara smaka sött. Jag hoppas att en kaka gör. Här är en liten glad, alltså jag vet inte riktigt hur mycket ni ser, men den är glad. Men vi smakar. Och då är det dags för den här stora, fluffiga chokladsnacksen som har både peanuts, men jag lever mot jordnötter, men vad gör dem 100 år? Allt för er, damas och daman! Men det är så som ni ser, den är gigantisk. Vi öppnar upp och ser. Så först så ser man chokladen, det är inte mycket puff ni ser, men det är gula. Och sen så är det lite jordnötter, men vi testar och ser. En etta. Och sen för önskar ett lyckligt nytt år så ska vi ha teriyaki baked fish grej någonting. Och den kommer se ut så här, så liksom lite fiskgodis som vi bara smakar. Alltså jag tycker det påminner fett mycket om kexchoklad. Så jag kan få 4 Pikachu här. I like this teriyaki fish lucky fish grej. Och då är det dags för den här, och den ska smaka sockervad. Alltså jag tror verkligen att jag får lite sockervad, liksom den ser och känns som sockervad, men liksom vi smakar och ser. Ifall det smakar som en fantastisk blandning av ett fluffigt moln och sensation. Alltså det här är lite bara sockervadd. 5. Simpelt, bra, gott. Och näst på tur är de här chipsen som ska smaka räkor. De här smakar mer räkor än något räkchips jag någonsin ätit på någon asiatisk restaurang här i Sverige. 5. Nu skojar jag. 4.
4-4-4. Eller? Jo, nej, jo, nej, va? Jo, nej. 4-4. Nej, jag ångrar, det är för mycket räksmak. 3-3. 3. Och den här chokladbaren ska även innehålla väldigt mycket vitaminer, så vi ska få ett balanserat år. Och jag känner, vem vill ha en chokladbar med vitaminer? Och man bara, jag vill ha godis för att vara ohälsosam och onyttig och rulla fram. Inte för att vara, åh, hälsosam i kanten. Men vi... Alltså den har inte ens en rolig, jag vet inte om ni ser, men det är bara, den ser äcklig ut. Alltså den hade en chokladsmak som var okej. Okay. Men eftersmaken var Men alltså 1,5 Pikachu, så nej, 2 Pikachu kan du få, för liksom eftersmaken var fett god, och så det liksom, den började så här och sen går eftersmaken bara full point. Nej, ska jag med 2 kan du få i alla fall. Och nu är det dags för cheese umami. Om ni minns det från min förra video, som kan länka här uppe någonstans i hörnen, så är det här det äckligaste i förra videon, men nu är det en ny smak. Vi sitter på den förra smaken, men liksom det kan jag få fram på något vis. Men den här ska i alla fall smaka ost, och jag känner någonting som smakar ost kan aldrig misslyckas. Ost är det goda som finns att äta, liksom jag älskar allting med ost typ. Liksom jag har lite hopp, men samtidigt den här ser ut som en gigantisk ostbåge. Den smakar, alltså den såg inte bara ut som en ostbåge, den smakar precis som vilken ostbåge du köper i vilken ostbågbutik som helst. 5 Pikachu, 5, det här var fett gott. Och då är det dags för savory wheat crackers. Och det ska vara lite cakes som har salt ifrån en sjö från Japan, som ska både vara lite crunchy och salty och få en perfekt balans i ens gom. Ja, men jag tyckte den var fett god, den får 4 stycken. Så mina topp 3 från denna box är först den här gigantiska ostbågen, den kommer på plats nummer 1. Plats nummer 2 är den här kexet som skulle vara salt. Och sen på plats nummer 3 kommer sockerbits wannabe. Jag vill ha sockerbits högre, men jag känner så här, den här smakar ändå lite annorlunda från svenska ostbågar. Men alltså den smakar mycket mer ost än vad någonsin ostbågar har gjort. Men den här smakar precis som vilka sockervatt som helst, från vilket tidbrud som helst, från alltså ett vanligt jävla sockervatt, och det känner jag, det kan inte förtjäna den första plats tyvärr. Men det var mina topp 3 från denna boxen, och den värsta KitKatten smakade ingenting alls yoghurt, så jag bara bye på dig. Jag tror det skulle smaka lite yoghurt i fall, men nej, jag är så besviken. Men det var allting för idag, hoppas att ni gillade videon, så kommer det komma mer från den här serien. Jag kommer länka några andra videos här från den här serien, så hörs och syns i nästa video. Glöm inte att kommentera, puss eller någonting, vad ni vill göra. Eller om ni inte alls gillar mig, ifall ni är homofob eller annan, kan ni bara gå iväg. Jag behöver inte er, jag är en självständig liten tving. Puss och kram.